Vad bra. Hej, Johanna Snickars heter jag. Jag jobbar som nordisk PR-chef på Nordnet Bank. Det var superintressant att höra om det här virala caset precis innan. Här är några som verkligen vet hur man skapar engagemang online. Och det är också någonting jag brinner för. Men på ett lite annorlunda företag eller organisation då, som är en bank. Väldigt traditionell bransch och hur man kan tänka lite nytt där tänkte jag försöka visa. Tips, om ni inte redan har engagerat er, gör jättegärna det. Ställ frågor och ge feedback, allt vad ni kan. Lite snabba fakta om Nordnet, för er som inte vet. Vi är en nordisk nätbank. Sverige, Norge, Danmark, Finland. Vi har huvudkontor i Stockholm, vi börsnoterade här. 350 anställda, 420 000 kunder ungefär. Och det här är ju inte en stor bank på så sätt att vi erbjuder alla produkter, utan det här är lite mer nischbank och med fokus då på aktier och fonder och sparande. Jag jobbar som sagt som PR-chef sedan 2,5 år. Har tidigare varit på både på kundsidan och byråsidan. Med väldigt mycket fokus på digitalt PR. För jag tror lite grann det här, att PR och content marketing hänger ihop ganska mycket. Att det går att definiera ungefär som att när jag inte lyckas pitcha in någonting till en journalist eller vi får media att skriva om någonting som vi tycker har nyhetsvärde, då kanske vi kan få ut det i marknadsföring eller content marketing istället. Så många gånger går det att liksom använda PR eller marknadsföring i samma syfte. I slutändan vill vi nå ut. Här är två exempel på vår innovationschef Jan Dinkersvil. Twittrade att han tycker att vår sparekonom ska ta över Allsång på Skansen. Det tyckte Aftonbladet var nyhetsvärde. Så att ibland vet vi inte heller vad som kommer slå. Det här blev en artikel. Samma sak när jag välkomnar vår nya vd på Twitter. Blev en nyhet i Expressen. Så det här visar ju väldigt mycket på den digitala drivkraften. Och alltid bra att använda som exempel när man vill få med folk som kanske inte riktigt har samma entusiasm inför det som du. Vi vill ju också att våra kunder är väldigt engagerade. Vi har ganska höga förväntningar på dem. Vi vill att de hjälper oss skapa innehållet. Att det inte bara är vi som ska producera. För då vet vi ju också att det når målgruppen, att det hör hemma där och att de är intresserade. Nordnet-bloggen är ett exempel. Vi är första banken som har liksom en plattform sedan 2 år i alla fall. Där vem som helst får blogga, i stort sett. Man behöver ju uppfylla vissa guidelines bara. Men där kan man behöver inte vara kund. Man kan skriva om vad som helst som har med sparande ekonomi att göra. Så vi har tvåbarnsmamma utan högskoleutbildning som skriver om sparande för barn. Vi har daytraders, vi har studenter som skriver om hur man vänder och vrider på varje krona, hur man startar eget, allt möjligt. Precis som att vi har alla våra talespersoner som bloggar. Vi har även använt våra kunder. Här är ett exempel på hur vi fick dem väldigt engagerade med en fototävling i en app som heter FOP. Där man istället för iStock-bilder som blir väldigt tråkigt och inte så transparent, så ville vi använda kundernas bilder i marknadsföring och kommunikation. Vi fick in, jag vet inte om det var en 3000 bilder drygt. Och sen kan vi köpa dem då för $10 styck. Så att det är mycket mer kostnadseffektivt och vi skapar ett stort engagemang. Nu har vi också gjort internt att vi vill att alla bilder på vår hemsida ska spegla anställda och liknande. Så att det bygger på samma idé här. Vi vill också att kunden styr vårt innehåll. Vi vill att de inte bara hjälper oss med att skapa material, utan vi vill också att de är aktiva i vad ska vi skriva om, vad ska vi podda om. Sparpodden instiftade vi för drygt ett år sedan. Kostnadseffektivt. Vi tänkte, vi har inte den här budgeten som Handelsbanken har att göra en egen tv-kanal som EFN till exempel. Men vi kan köpa in en mikrofon och kasta in vår sparekonom och innovationschef, för de är rätt bra på att snacka. Vi gjorde som ett test att vi la inte en enda krona i marknadsföring, utan vi sa att det här ska ha en organisk tillväxt. Vi ska ha 10 000 lyssnare efter 10 avsnitt, annars lägger vi ner den. Och det gick vi också ut med direkt. Vi döpte den där hashtag sparpodden just för att det ska vara trafik i alla sociala medier. Och här är ju användarna styr innehållet. Vad ska vi prata om? Ja, men agendan sätts av dem. Vilka frågor vill de att vi tar upp? Så en timme i veckan har vi nu 32 000 lyssnare. Inte en krona marknadsföring, det är rätt fascinerande.
Vi får ju också ambassadörer som hjälper oss att sprida det här. Många ekonomibloggare lägger ju upp det direkt i sina flöden. Så att istället för att köpa annonsering till exempel i bloggplattformar så får vi ju förtjänad plats eller redaktionellt. Också jättestor spridning. Vi vet att det är många journalister som lyssnar som ringer upp efter och säger du, det där ni pratar om, kan vi göra något större av det? Och de har fått gästpodda och liknande och på andra podcasts. Det här är någonting som funkat superbra. Vi vill också vara, vi har ju pratat väldigt mycket om transparens här redan idag. Och det här är någonting vi verkligen anammat, att vi vill vara transparenta i allt. Våra talespersoner ska finnas på Twitter och bloggar. De ska vara nåbara, det ska gå att ställa öppna raka frågor. En lite kul grej var ju när vår IT-avdelning, som vi är ju i stort sett ett IT-bolag snarare än bank. I och med att det drivs på nätet, hela vår affär är digital, det finns inga fysiska produkter. Då ville vi lyfta de här med våra hjältar lite mer och vi bad dem, eller tvingade dem att blogga på Nordnet Tech-bloggen. Så här bidrar hela IT-avdelningen. Och det här har blivit en succé. Vi vill ju ha nya stjärnor dit också, så självklart blir det ju som i employer branding syfte också. Men det skapar ju också väldigt mycket trafik av techintresserade. Många som ställer frågan, men när kommer er nya app? Ja, men det uppdaterar vi här, det skriver vi om. Vilka funktioner vill ni ha? Där finns dialogen. Och såna kommentarer som, really looking forward to the next mobile app also, are you hiring? Jag menar, fick vi den på första blogginlägget så har ju bloggen i stort sett betalat sig redan. Det är ju precis det vi vill åt. Som sagt, vi tar lite drastiska metoder ibland i vår marknadsföring och PR. Och vi har ingen fysisk produkt. Men vi vill ju bistå med både expertis och vara lite roliga och synas och få bra spridning. Det vi kan erbjuda är ju just den här expertisen inom ett visst område. Och här har vi, våra talespersoner tycker också att de har en väldigt bra sångröst. Kan diskuteras, men DI tyckte att det var nyhetsvärde och låg på deras första sida en vecka. Ett sångklipp på att man auktionerade ut sig till Musikhjälpen. Samma sak har vi auktionerat ut till Havskampen, en lunch med vår sparekonom. Den gick för 9 000 till välgörande ändamål. Så att det är ju både win-win för både oss och kunderna. Vi försöker också nå ut så mycket vi bara kan med vår expertis, finnas i alla kanaler. Testade en tjänst som heter Daily Bits of för snart ett år sedan. Det är en mailkurs. Vi har ganska hög tröskel på kunskap hos våra kunder. Och där gick vi in och sa, okej, men vi sänker tröskeln. Vad är en aktie? Vi börjar från början. Vill man börja spara, var ska man börja? Så varje dag får du ett kort mail med liksom information. I slutet ska du kunna sköta din egen sparande eller investeringar eller förvaltningar. Och det där har också gett jättebra resultat. Det är otroligt spårbart med statistik. Vad klickar de på? Var tappar vi folk? Och då kan man hela tiden realtidsregissera kursen. Ska vi byta plats på saker eller ska vi utveckla? Ska vi lägga in filmmaterial? Ska vi lägga in podcast och så vidare? Så det har gett jättebra resultat och kundtjänst kan använda hela tiden till nya kunder. Och just det här med expertis är någonting vi vill lyfta bredare kanske än ibland vår affärsidé. Jag har till exempel pratat om hur man kan bli en smartare investerare genom sociala medier. Vi vill ju visa att vi är en digital affärsidé. Vi är duktiga digitalt. Vi finns där. Vår innovationschef gick ju också ut och klagade på att det finns alldeles för lite börsvd:er, bankvd:er på Twitter. Startade en hashtag, vd-twitter. Det gav också jättebra genomslag. I alla nordiska länder gjorde vi en sammanställning vilka börsbolagsvd:er och börsbolag och bankchefer finns på Twitter. Det här blev tvåsidigt här i Dagens Näringsliv i Norge till exempel. Så det fick vi jättebra exponering på. Så det finns mycket ämnesområden där vi får komma ut som expert. Det blir väldigt positiv PR för oss även om vi inte säljer någonting på det. Men det leder ju till att det är oss de kommer till i många frågor. Vi har också försökt se, kan vi få nyhetsvärde av events vi gör? Vi här på Waterfront har vi varje år ett event som heter Nordnet Live. Det är väl 3 500 personer. Men vi köper också annonsutrymme här var på svenskan i toppen för att streama eventet. Så att vi fick både redaktionellt material av att journalisterna satt med på scen och skrev.
samtidigt som vi sänder det live i både köpta och redaktionella medier. Expressen sänder det i också. Vi har samma sak, Sparpodden Live har gjort 4 gånger. Det är helt fascinerande att folk vill lyssna en timme i veckan, men att de sen också vill komma och titta på när vi spelar in den live. Helt fascinerande. Jag tror första gången körde vi på Hamburg Börs i samband med ett annat event, och vi har gjort det med årsstämman, vilket årsstämman kan vara lite tråkiga. Försök poppa till där vi fått nått en helt ny publik. Så det har kommit ungefär 300 personer varje gång, och det är ju nyckelambassadörerna att få dit dem på plats. Och de styr ju också innehållet genom att skicka in frågor live. Enda gången, första och sista, som vår sparekonom också fick vara med i Nyhetsmorgon och prata kläder, var ju när vi deltog då i en klädbytardag. Han bidrog med några gräsliga slipsar som hade varit med på många årsstämmor. Både Nyhetsmorgon och DI, så att det är många gånger sådana här små event som skulle kunna vara för en sluten kundgrupp har nått väldigt långt. Ett annat exempel är ju, jag måste ju mäta, jag måste följa upp, jag måste utvärdera så att vi hela tiden kan bli bättre på alla våra främst digitala PR-aktiviteter då. Och någonting som har fungerat väldigt väl är ju att mäta allt, till exempel clout, och där tar vi verkligen ner på personnivå. Hur många manliga kvinnliga följare, vad är demografin, vad är allt går vi in på. Så där har vi alla våra talespersoner mäter per land för att liksom tävla länderna emellan, vem har mest trafik till bloggen eller så. Och sen på individnivå. Och där kan man hela tiden lära sig av varandra internt också, vem har gjort någonting riktigt bra, vem fick månadens retweetmonster och liknande. Så vi försöker lyfta best practice hela tiden. För det är klart att de här människorna har inte som jobb att utvärdera nya kanaler och anamma allting, utan där behöver de ju styrning och liksom koppling till affärsmål, vad är ROI och liknande, och bestämma vad vi ska använda och mäta. I det här sociala andan och få ut saker, samma sak i rekrytering, har vi också försökt bli lite mer digitala istället för bara gå ut och säga vi behöver interns i en tråkig statisk jobbannons. Så gjorde vi, precis som vi pratade om här innan, att man behöver en AD som spexar till det lite grann. Här tog vi fram en reklamkampanj på En sommar med Günther då. Vi fick 175 ansökningar för att vara 3 månader över sommaren med vår sparekonom, utan att vi har placerat det någonstans eller betalat någonting för det. Vi fick artiklar på det, många skolor satte upp det, men de tyckte det här var lite roligare, så tryckte de ut en affisch och satte upp det på anslagstavlor och liknande. Och det här är ett merspridning. Vi körde höstlegender med Günther och så vidare. Så vi har kört vidare på det här temat, och nu får vi konstant en stridström av ansökningar, vilket är jätteroligt. Cheryl är ett socialt investeringsnätverk. Det är ungefär som ett Facebook fast för sparande. Det här är någonting som vi köpte av ett gäng startup, eller ja, ett par av grundarna då till det här, som hade utvecklat att varför ska man sitta och lyssna på en rådgivare eller en investerare eller läsa tips i en tidning när man faktiskt bara kan kopiera de absolut bästa. Så att den här tjänsten köpte vi och har utvecklat under ett års tid, lanserade i september. Det fungerar ungefär så här, om man ska dra det kort. Man har en egen profilsida som jag har kopplat då till mina depåer. Min depå eller mina depåer. Jag har ett investeringssparkonto för sparande och ett pensionskonto. Våra talespersoner har det här. Man kan gå in och titta. Liksom, den här sparekonomen, snackar han bara eller levererar han faktiskt också? Man följer varandra. Det finns en riskjusterad avkastnings rating, så att man kan titta på vilka har bäst riskjusterad avkastning om de inte bara äger en aktie som råkat gå väldigt bra. Man kan söka på toppmedlemmar, vilka innehav man har, länder, det är ju nordiskt. Så nu har vi väl 25 000 användare redan, och man kan verkligen skönja liksom vilka som går riktigt bra. Jag tror snittdepån ligger på en 350 000. Så att det är ingen småpotatis heller, utan det är riktiga pengar bakom det här. Och frågan har ju varit hela tiden, men skapar det här engagemang? Ja, det gör det. Alltså, vi har ju som banker, men kanske inte van att få så mycket ros.
Man vill bara att det ska funka. Men här har vi sett, den här tjänsten sedan den lanserades, så har vi blivit väldigt vana vid positiv feedback. Och det är inte bara från liksom betatestare och early adopters, utan nu har fler hakat på. Vi har Maren här, en kund som ringde in för att berätta hur nöjd hon var med den här tjänsten. Hon är 65 år, pensionär. Hon har lärt sig den hårda vägen, gått på några nitar med rådgivare och liknande och lärt sig ta hand om sitt, eller förvalta sitt eget kapital. Och där var ju samma sak. Okej, hon ringer in till oss och vi får höra, men det var ju bara hugga. Det här är guld. Kan vi få intervjua dig? Du är liksom en fantastisk kund som har en fantastisk avkastning. Och just den här kundgruppen kan vara svår för oss att nå. Så att på bloggen försöker vi hela tiden återspegla våra kunder. Vi har intervjuat en annan, en daytrader som det också går väldigt bra för, men han har en helt annan profil. Vi har Göte som är lärare i Örebro på ett gymnasium som använder Sparpodden i undervisning och även då Sharewill för att lära ut det här med spar och investeringar till sin ekonomiklass. Det har självklart också spridits väldigt mycket i sociala medier, vilket vi är glada för. Och många lyfter ju sin egen portfölj, för de vill ju också ha följare och vill bevisa att de är duktiga. Så att det här är ju engagerande material. Därefter, i vanlig ordning, det brukar börja digitalt och sen haka media på, så brukar vi få artiklar. Och det är superkul. Vi interagerar med våra ambassadörer. Vi har live-chatt, bland annat här då i Google Hangout. Jag får snabba på. Det här är sista caset jag tänkte visa. Om ni vill gå in och kika så har vi precis mätt att vårt nya reklamkoncept som heter just Transparent Banking, att de senaste dagarna, tack vare Reddit faktiskt, har någon lagt upp vår reklamfilm skrivit Refreshing to see an honest commercial. Det tog spridning kan man säga. Vi har fått, jag tror 25 pressklipp under 5 dagar. Vi har fått över 400 000 views på vår YouTube-kanal. Den norska av någon anledning var den och länkade till. Så alla tror att vi är en norsk bank, men det kan vi stå ut med. Och vi ser ju också att vi äger nu det här orden transparent banking om vi söker på mentions och delningar. Så det är superkul. Det här är verkligen en viral kampanj som vi inte har planerat, inte räknat med, men har gett väldigt bra return on investment om man säger så. Slutligen 5 tips som vi har anammat och som fungerar väldigt bra för oss. Låt kunderna göra jobbet, eller åtminstone få dem att bidra så mycket de bara kan, för då vet ni också att de kommer vara engagerade i materialet. Tillgängliggör talespersonerna. De ska finnas där ute i digitala kanaler. De ska vara nåbara, kontaktbara och interagera. Och lär känna era influencers, mycket bloggare, poddare, alla de här. Ta reda på vilka de är. Johanna, jag tror vi måste... Ja, okej. Okay. Ja, ni ser resten. Tack. Och alla tips kommer på Marias blogg sen. Men nu tackar vi Johanna Snickar, så vi ställer oss upp igen och tackar ordentligt. Tack så jättemycket. Tack.